Ja. Det hörde! Han erkände! Han erkände! Och som straff ska du få den hårdaste domen vi har. Dassdoppning! Dagbok, dag 5 kanske. Jag blev dömd. Det är det värsta, hemskaste straffet man kan tänka sig. Dassdoppning. Nu går vi till dasset, djupt in i ekskogen. Dags för min dom. Dassdoppning! Öppna dörren.